Kan du bara ta sidorna? Oj. Jaha, det var... Ja. Perfekt, tack. Det håller sig va? Precis på gränsen.
Oj, massor. Va? Om du köper det så kommer det bra. Vadå? Ska jag köpa den? Ora, riktigt bra. Sjunkbruden på smink idag. Smink idag. Det var bra. Och så känner vi vilket jag går pröva. Och så som vi ska på det där. Och så får vi göra, eller vi gör det på hela tiden. Vilken? Den som är Karl Johansson. Ropar. I den. Oj. Jag tror en halv. Vilken flaska Felicia? Vilken flaska? Den här, 20. Är det samma? Ja, det är samma. Eller ni menar? Ja, precis. Det är så delikat. Skål.
En. Jätteduktigt. Ja, tack. Fin. Va? Ytterligare.